Välkommen till Padern. Det är den här lilla staden ni ser på höjden här. Och vi har ställt bilarna lite grann som skydd så här så att vi inte ska få så blåsigt och inte ska synas så mycket. Här har fler börjat måla redan. Och höjden som ni ser där med träden i bakgrunden, en ljusgrön fläck och en massa hus. Det är min skiss som jag har gjort först på ett papper bredvid bara för att se var det ska vara ljust och mörkt. Och ni ser att solen kommer igenom här lövverket och det ser lite konstigt ut på filmen här, men när man sitter och ritar här så störs man faktiskt inte lika mycket av det hela. Men det jag ritar dit huset i förgrunden och sen markerar lite svagt alla husen här då, ungefär var de ska vara. Jag ritar inte alla husen men några sådana här alla hus som får plats där. Vi har jag drar lite vatten så här nu först för att göra de här ljusa stråken som går över himlen. Och kommer då måla med blått emellan dem. Jag börjar med koboltblå uppe till höger. Precis mot den här kanten som jag först blötte upp där. Och då kommer jag få får jag jämna fina ljusa stråk över himlen här då. Och allt eftersom jag kommer ner och till vänster här så kommer jag blanda lite mer ceruleanblått i färgen så att den kommer att få en lite annan ton. Jag ska också försöka göra den lite ljusare allt längre ner den kommer där. Det blir en liten vall där på vissa ställen och den tar jag helt enkelt bara en liten torrare pensel och försöker suga upp där så att det inte får en mörk kant mot det vita, mot de ljusa strimmorna. Jag målar också förbi träden och husen så att jag får blått bakom alltihop så jag inte får en vit kant mot träden och sånt där. För där vill jag faktiskt måla träden ovanpå. Här lägger jag på lite mer cerulean också på vänstersidan så jag får en liten skiftning på himlen. Jag blandar fram en grön, mörkgrön, blågrön färg och testar den först här nere till vänster och ser om den känns bra. Den blev lite för grön så jag provar och blanda lite, testa lite färger här då. Den vill ju inte vara, jag vill inte ha för knallgrönt utan jag vill ha olika lite grå varianter hela vägen här. Den där känns bra. Här gäller det att få en variation på träden så att man inte gör massa olika träd hela vägen utan av olika längd på dem, olika ton på dem, olika tjocklek och så man varierar sig hela tiden. En del av kullen är ju gräsbeklädd, ljusgrönt gräs och jag målar in det så att det flyter ihop med träden i bakgrunden så jag får inte så skarpa gränser där.
Det finns ett träd i mellangrunden där som jag ska göra lite, förtydliga lite grann, lite större så att säga. Ni ser det här bakom vägskylten där, så står det ett litet högre träd. Jag använder samma färg som för de andra träden där. Det är en blandning av ultramarinblått och ljusockra. Ibland kan jag ta lite cerulean i det också för att få variera den här gröna lite grann. Men man doserar de här färgerna lite grann olika för att få lite olika toner på det hela. Kan även ta lite burnt sienna tillsammans med den här för att gråa ner den här färgen så det inte blir för grönt. Jag är väldigt noga med nederkanten här, för där kommer ju ligga ett hustak som då ska vara väldigt skarpt. Väldigt skarpt och förtydliga det där. Nu ska jag måla husen. Och då börjar jag med hustaken och tar lite orange och rött ibland. Det varierar lite grann. Jag kan lägga en liten orange klick som ett tak och sen kanske dutta i lite rött i ena hörnet på det. Och jag följer inte något speciellt mönster. Jag försöker, precis som jag gjorde träden, variera taken lite grann. Vissa tak är korta, vissa är lite mörkare, vissa är lite spetsigare och lite olika på något sätt. Man ser inte så mycket av husen som finns till höger om det här trädet, men jag ser till att försöka lägga dit lite tak även på den sidan så man känner att det här trädet är framför alltihopa nu, så att det inte blir alla hus på ena sidan där. Så några tak hamnar på högersidan trädet också. Jag varierar färgen lite grann på de här taken. Alltså det behöver inte vara exakt lika överallt. Precis som man varierar storleken och formen på dem så varierar även färgen på dem. Så vissa blir lite rödare och vissa blir lite ockrosare. Klicka på lite grann här. Eftersom det är himlen som reflekteras i skuggsidan på huset så får den en lite blå ton. Så nu, medan det fortfarande är lite fuktigt på de här träden, så går jag och lägger in lite en blå nyans på vissa ställen under de här taken som jag placerat hit. Gärna så det får flyta ihop med hustaken här. Och samma sak som tidigare så varierar jag med lite grann så att det blir det är mycket blått på vissa ställen och vissa ställen blir det en liten klick bara. Så det får lite variation så här, precis som husen ser ut. Skuggorna är ju rätt kalla. Jag gör dem rätt kalla skuggorna. Lämna mycket vitt över det man ska tänka på idag. På husen där. De är inte så solbelysta allihop, men jag tror man faktiskt ska... Färgen jag använder här är ju mestadels ultramarinblått, och jag kan även blanda i lite red violet i det hela också, få en lite mer lila ton på vissa ställen. Men den blir ju automatiskt lite varierande den här blåa, eftersom det kommer ju med lite från taken när jag målar här. Så att säga. Ibland klickar jag i några fönster också på vissa ställen på ljusa ytor här så att det ser ut som att får man verkligen huskänsla på det. Men jag gör inga exakta hus utan det är fortfarande lite slumpmässigt alltid. För att få lite mer perspektiv på husen här så gör jag lite större ytor närmare här. Jag har gjort taken lite större och jag gör även husen lite större, även fast de kanske inte ser ut så i verkligheten. Men då får jag automatiskt lite djup i bilden. Tycker du att man ska ha något svagt av omgivningens färg i husen? För nu har jag bara lämnat vitt för hus. Ja. Gör de inte som... De måste ju som flyta ihop med det andra ändå på något sätt. Ja. Så du inte gör det så... allt för eget så att säga. Nu försöker jag se hus i min målning och då kan jag dyka upp hus
Och då går jag i och klickar lite, förstärker vissa saker och lägger dit något fönster på vissa ställen och lägger kanske någon liten mörk kant under något tak där på vissa ställen så att du ska få verkligen en liten känsla av en massa hus på höjden här. Det där kyrktornet är lite viktigt för mig. Det är ett litet fönster där som jag vill måla. Mera fönster, lite skuggor där och var. Lite slumpmässigt hela tiden. Men försöker få en överblick så att det ska känsla av en stad på håll bara. Utanför alla de här husen så har jag någon typ av vingård som finns massa vinrankar och grejer. Och alltså jag har helt enkelt den här kanten nu med träd framför husen här och låter den flytta ihop med skuggorna från husen också. Så jag gör inga skarpa gränser där. Låt allting ligga lite... På några ställen kan det bli lite skarp gräns men det stora hela så ska det vara ett mjuk kant mot dem. Det finns ett hus i förgrunden här till höger som jag försöker vara lite noggrann med så att man verkligen ska få känsla av att det är hus man tittar på. De här husen som är lite mer slarvigt gjorda i bakgrunden. Så här är jag väldigt noggrann med takets form, takets färg och med skuggor och sånt och fönster och allting som finns där. Så det gör det lite mer detaljrik grej här. Taket försöker jag också variera lite grann så jag gör det lite mörkare och lite rödare på ena sidan. Kanske lite mer ljusorange på ena sidan så att jag gör inte enfärgat tak. Bakom huset är jag väldigt noga och lägger mörkt grönt och är väldigt noga med den kanten så att det verkligen sticker ut det här huset så det syns tydligt. De här vinrankerna och det som är i förgrunden målar jag en liten gråare ton över hela här och kommer att lägga på de här stolparna sen också så man får en liten skillnad mot det som är bakom. Så det målar allt likadant.
får gärna rinna och så det flyter ihop det här nu. Det är med träden där och vingården så att säga. Att det inte blir någon skarp gräns däremellan heller. Skarpa vill jag ha ibland hustaken och det istället så att naturen får lite mjukare övergångar där. Kommer lite finlir med en mindre pensel här när man kan verkligen gå in och förstärka vissa grejer lite tydligare nu när det har torkat lite grann så kan man gå in och lägga lite mörkare färg. Kanske saknas lite fönster, jag kan lägga till med lite fönster i skuggpartierna också. Hallå där, börjar ni också bli klara nu? Jag lägger en tydlig blå skugga på det här huset i förgrunden så den verkligen sticker ut mot det andra. Och sen är det dags att göra de här stolparna på vingården som är i förgrunden här. Och då gör jag precis som tidigare, jag varierar dem i längd och form och storlek hela tiden så att det inte ska vara något repeterande mönster. För hjärnan vill gärna söka efter mönster och det är lätt så att man skapar mönster när man gör det. Så att det gäller att göra det här verkligen variationsrikt med olika placeringar. Jag försöker göra lite mindre stolpar längre bort också så man kan få lite djup i det hela.
Vi ser ett träd här på högerkanten som är väldigt nära oss. Och det var något som jag la in efter jag hade filmat färdigt, så la jag på ett träd där. Och då la jag väldigt ljusa blad och stora ljusgröna blad över kanten. Och så gjorde jag kraftigare och mörkare blad allt längre ner. Jag kom i bilden så att jag fick ett djup i bilden. För som den ser ut just nu så är det lite, allting är lite långt bort hela tiden. Massa små justeringar. Det är lite träd där. Man lägger lite träd bakom de här hustagen så man förstärker dem lite grann och egentligen får fram formen på vissa av husen är väldigt viktigt där. Det blir lite mer kontrast också på det sättet. Ja, nu börjar det här bli färdigt. Då ska vi faktiskt ta och titta vad de andra har gjort. Ja, där är de. Men det är bara 3 bilder. Ser du? Där kommer den 4:e.